6924 AD. Närvaron av sånt som inte finns i rummet där du är, exempelvis ett museum eller en teater. Det kan vara att man kan ge illusionen av en hand på din rygg när du inte ser någonting. Eller det kan vara att du passerar genom en vägg, eller det kan vara att du sticker upp huvudet på scenen, på Dramaten exempelvis, mitt under en föreställning. Allting det här sker virtuellt, inte visuellt, men det sker genom tredimensionellt ljud och du ser ofta ingenting. Men, och där har vi hållit på med i 10 år ungefär, den här typen av konstverk. Men så nu 4 år tillbaka ungefär så har vi börjat med det här projektet som vi kallar Okänt mål på väg mot Sverige eller mot Danmark eller Tyskland eller Indien eller USA. Det tar formen av en nyhetstitel, så del av projektet är att vi den här ryktet om molnet som skapar en bild eller en förväntan hos de som är på platsen. Man kan följa molnet på en hemsida. 6963 AD. Try to see the inside of your eyelids. There might be a slight imprint of the artwork still on your retina, but it will soon too fade away. Genom de här illusionerna, när kroppsillusionerna är virtuella, så gör vi synligt det som inte kan upplevas, exempelvis planeter långt bort eller en stjärna eller rotationen av jorden. Det är sådana saker som vi inte kan uppleva med våra sinnen, men genom teknologi, genom de här kroppsillusionerna, så kan vi skapa upplevelsen av sånt som vi inte kan se. Och varför vi gör det här? Jo, det egentligen vad vi vill försöka åstadkomma är att skapa någon form av översiktseffekt. Och översiktseffekten, det var något som de första astronauterna har berättat om efter de kom ner från första rymdfärden. Och det är då att man, när man ser jorden utifrån, eller när man ser sitt sammanhang, vi människor, från ett annat perspektiv. Det kan vara ett rumsperspektiv, men det kan också vara ett tidsperspektiv. När man får ett större tidsperspektiv på sin existens, så kan man också öppna upp möjligheten av att se sig själv och samhörigheten med andra på ett annat sätt. Så egentligen handlar det här molnet väldigt mycket om att den här imaginativa communities, eller den här samhörigheten man har med människorna som kommer att uppleva molnet. Om man kan känna nationalism, som är egentligen bara någon form av fiktiv idé om att en samhörighet med människor som kommer från samma land, då kan man också egentligen skapa en helt annan typ av fiktion som kanske inte bygger på en sån sak, egentligen tvärtom mot nationalism. Så det är egentligen det som molnet handlar om, att det är ett moln som reser mellan länder, över gränser. Och det finns ingen till, molnet tillhör ingen, men det tillhör också alla. Det kändes som att man var någon annan värld. Det är som att komma från jorden upp och sen bara ner på jorden igen. Det är helt sjukt. Slowly gets more present. In the museum, the garden is fading. The garden is fading. It is time to remove your goggles. Now take off your goggles. Open your eyes.